Det är ju C-standard. C-standard om man behöver läsa dem, det är inte alla som behöver det. Men behöver man läsa dem så kostar de lite pengar. Och då tänker jag, du hade en bild på en väldigt lycklig unge. Ja. Och då tänker jag, SS 12000, är det årets julklapp? Ja, det klarar ja. Det! Elcykel är bara löjligt. Man cyklar ju om dem ner för smackarna i alla fall, för de är så fega. Underbart, då vet jag vad jag ska köpa till barnen. Ja, jag kan säga så här att vi vet inte än. Vi försöker i gruppen, arbetsgruppen försöker trycka på SIS att den inte ska kosta pengar. För vi tycker det är fånigt och vi tycker man ska kunna lägga upp den, att den ska vara sökbar och googlebar och så vidare. Men det är så att SIS affärsmodell är ändå att de tar betalt för att man utför arbetet och sen tar betalt för att köpa det också ibland. Men det är möjligt att den inte kommer kosta pengar. Det är möjligt, men man måste... Det låter utmärkt. Det, det vet vi inte riktigt än. Jag vill ha dig med i panelen också, Christian. Ja, jag kommer. Ja, härligt. Okej, vi har ju hört Palle och Christian här. Sen har vi resten av panelen här. Och jag tänker om ni kan börja berätta bara vad ni heter och var ni kommer ifrån, så alla får en känsla för det. Ja, Veiko Emilius från Natur och Kultur, och jag är systemarkitekt. Bengt Wellstedt från Ängelholms kommun, och jag är väl IT-samordnare. Får ni gärna skicka mickarna vidare, och gärna micken nära munnen. Marcus Ander, förlåt. Jag gjorde som du sa. Marcus Ander från Glerups. Jag jobbar med konceptutveckling av digitala läromedel. Ja, jag heter Patrik Grundin. Jag är på studie.se och tekniskt ansvarig för våra lösningar. Gott, om vi börjar med er som inte fått vårt uppe och prata än. Patrik, vad är det ni åstadkommit i den här pocken egentligen? Ja, under tiden har vi hunnit göra en implementation av den här nästan färdiga standarden. Så att det vi har nu är ett API som kan ta emot era elevdata nu faktiskt, tillsammans med autentiseringen som behövs för att göra det här säkert. Ni som sitter här och är intresserade av att göra det här skulle kunna gå hem och göra det här imorgon hos oss och skicka över enskilda elever. Det är så att det finns en sån här, man kan ju skicka en och en, och sen så finns det här med att skicka många i klump. Vi har gjort det så långt att vi kommer en och en än så länge. Mm. Så där är vi idag, och vi har också diskuterat hur man ska lösa det här med överföring av grupper och vad en grupp är och vad en klass är och sånt. Och det är inte riktigt klart ännu hur det ser ut i standarden, så där är vi inte. Men vi skulle kunna ta emot elever nu, och det vore jättespännande att få kontakt med er som är intresserade. Har det varit mycket jobb den här resan? Ja, det får man nog säga. Det har varit ungefär en månads jobb som vi har lagt på det här. Och man skulle nog säga att mycket av jobbet har handlat om att förstå vad det är vi ska göra utifrån den information som har funnits. I ett sånt här arbete som är tidigt i utvecklingen så är det mycket som inte är satt ännu. Man får ställa många frågor fram och tillbaka. Vi har pratat mycket med Palle här och med resten av gruppen och försöka komma fram till om olika val man gör längs vägen är rätt val. Så det är mest det som har tagit tid. Vi hoppas ju att då i längden efter det här är klart nu, det här kommer kunna bli mycket mer satt. Man kommer kunna titta någonstans på Skolfederations sidor. Så här gör man. Och det är också vår intention att publicera det vi har gjort. Vi hoppas att det finns ett slags open source-samarbete i framtiden. Man kan säga att ni som står här framme, ni tar första smällen, så blir det lite lättare för de som kommer sen. Ja, precis. Vi står här i blåsvädret och i pionjärer. Yes. Marcus, vad säger du? Vad har ni gjort och hur mycket jobb har det varit? Ja, jag vill bara reservera mig lite grann, för att jag jobbar med tekniskt begåvade människor. Jag själv är inte en sån. Så att om jag säger något fel så får ni rätta mig. Men det är mina kollegor och vår leverantör som har jobbat med det här. Och vi har jobbat, om man tar utöver mötestid och såna här saker, så har våra programmerare jobbat kanske i 2 veckor med att göra skimserver, heter det va? Den som tar emot. Ja. Och så lite projektledning på det. Så något sånt. Men det är kanske 1 månad totalt. Mm. Hur långt har ni kommit? Ja, men vi har gjort det som du beskrev också. Om jag förstår rätt, nu får nog Bengt rätta, men jag tror att vi har provkört mot Ängelholm någonting. Eller var det mot Alingsås vi gjorde? Nej, vi har gjort det mot er. Förlåt. Ja. Eftersom både Alingsås och Ängelholm var det. Vi har provkört någonting, men vi har inte hunnit med grupper, tror jag, va? Eftersom standarden kom i förra veckan. Var det något sånt där? Ja. Ja, så att vi har gjort de första testerna har vi gjort, men vi tänker att vi vill fortsätta med samma fart, så att vi har provkört med både elever och grupper, och det som vi behöver för att de ska kunna använda läromedel, kanske, vad vet jag, samtidigt som standarden släpps eller något sånt där. Mm. Och vi vill hemskt gärna dela med oss av det vi har gjort också. Vi får väl se, det är väl
upp till oss alla att bestämma hur det kan gå till. Men vi tänker att den programmeringen som vi har gjort, eller den där skimservern, om den är återanvändningsbar, så feel free. Take it. Utmärkt. Bengt då, har ni lyckats med? Och hur mycket jobbar var? Vi har lyckats skicka över användare till Veiko här i alla fall. Och det var framgångsrikt. Ta micken lite närmare, tror jag. Ja, okay. Så att vi har sett att vi kan skicka över användare till en mottagare och att vi kan se att de hamnar där. Sen återstår det ju en del utvecklingsarbete på produkterna som vi använder, så att säga. Men vi ser att det fungerar i alla fall. Och vi har också sett att det är inte så mycket jobb för oss på, så att säga, huvudmannasidan att göra, att få det här att fungera. Däremot är det desto mer jobb för mottagaren att hantera det som kommer. Det har vi också märkt, tror jag. Veiko? Mm. Ja, precis. Vi har arbetat på liknande sätt som de föregående. Och det som våra lärdomar har varit att det är som vi måste tänka om i våra system, just hur vi kopplar allting, och att det kan komma data utifrån som sen ska ägas från det systemet som anropar oss. Samtidigt så är det också tacksamt att vi har våra API:er, och så får de andra komma med sitt data, så att säga, och hantera den livscykeln. Men det har varit de utmaningarna som vi har, och se att vi får koppla ihop det så att det passar med allting annat vi har. Och återigen så är det som vi sa med öppna standarder är en viktig sak. Och vi tänker också att den skimservern som vi gör, så är, kan vi dela med oss av. Och det, vi är på en Microsoft-plattform, så den, om det är någon annan som är det också, så kan man liksom samarbeta kring de bitarna, så att man får det här grundpaketet som innehåller standarden, och sen så kan man då ägna sig åt att implementera det till ens egna domänmodell. Mm. Palle, du har ju haft en lite övergripande roll här och jobbat med standarden, men pingpong då? Ja, vi är också på gång, men vi har inte alls varit med i den här pocken. Jag har hållit mig lite utanför det. Och försökt att rådgiva, men ibland misslyckas dessutom, just eftersom de här grupperna var väldigt mycket rörelse precis när ni behövde dem. Vi kommer ju implementera då framförallt en skimserver, eller vi har hållit på med det. Ja, och så har vi Alingsås förstås. Ja, Alingsås skickar ju data, men framförallt så bidrar vi väl med extrema idéer. Vi vill ju konsumera läromedel på ett annat sätt. Vi har försökt tänka i nästa steg hur vi ska få debitering och hur vi ska få hela flödena att funka. Och med det här grunden så ser jag ju framför mig hur lätt det blir när ni går tillbaka till IT. Och som jag var förut där, det tar en jädra massa tid. Tänk komma tillbaka. Här har Skolfederationen manualen. Så här gör man. Och det liksom är en ganska enkel arbetsuppgift för många partner. Det liksom tar inte så mycket tid. Och det ni pratar om utveckling, jag menar, jag vill ha ner lika mycket tid på att göra en enda integration som ni har gjort på att ta emot datat här. Utmärkt. Jag tänkte bara få lite koll. Jag låg hemma och var lite sjuk tidigare på förmiddagen. Så jag har inte koll på alla här. Hur många här? Ibland pratar vi om IT och verksamhet. Det är ibland lite vansinnigt att dela upp det så. Men hur många här känner att jag hör mer till verksamheten än vad jag hör till IT? Ja, det var rätt många. Hur många känner omvändare? Jag hör mer till IT än till verksamhet. Ja, det var ju också ganska... Ja, men det är bra. Problem och utmaningar. Ordet är fritt här. Vad har vi stött på? Vad var kämpigt? Vilka problem har vi stött på? Är det några vi inte har lyckats ta oss förbi? Eller vad var jobbigast helt enkelt? Ja, jag kan säga snabbt. Och det är att hitta just... så att standarden tolkas på samma sätt. Och som hitta den modellen. Och där har varit mycket diskussion i grupperna som har kommit fram. Så jag tror alla har haft lite samma utmaningar. Då är det bra, då kan vi lösa dem sen. De problem vi har stött på har nog haft att göra med att det är första gången vi gör det. Va? Alltså, så att
Och dessutom att standarden inte varit helt klar. Det är väl egentligen det. Sen tycker jag så här att det är någon som tycker att det går lite långsamt. Men vi träffades första gången, i alla fall jag var med första gången vid något möte i maj och juni. Och så där, va? Och med tanke på hur länge vi har hållit på med skolfederation totalt, så tänker jag att det här har gått rätt fort ändå. Det är alltid, alltså, vi är, om vi kan fortsätta med den här farten så är vi nöjda med vad vi har åstadkommit, och vi hoppas jättemycket på det. Det som du nämnde, Palle, med förpopulation har ju varit en sån här hake för oss, va? Ja. Det är det som jag, det är en av skälen till varför jag i alla fall tror att skolfederationen inte har lyft riktigt i relation med oss och skolor, då, eftersom det är en enkel sak, va? Men när det handlar om läromedel, och det förstår ni förstås allihopa, men om man sitter i början av augusti och en lärare vill säkerställa att alla elever har rätt läromedel, så är det väldigt svårt när det är tomt i plattformen. När eleverna inte loggat in. När eleverna inte har loggat in än. Va? Om man väljer att bara luta sig mot i själva inloggningsögonblicket, så kan man ju få ett intyg med vilka klasser en elev går i och sånt där. Men det är ju, precis, för sent. Men det handlar lite om förarbete. Så det är väldigt efterlängtat för oss. Ja, jag förstår det. Jag kan bara nämna också just när du säger svårighet. En svårighet är ju att lära sig förstå och tänka liksom att vi har ju byggt en domänmodell för överföringen. Det behöver ju inte vara den modell man har internt. Och det är den mappningen, den domänmappningen, som är arbetet. Det är därför alla säger det här. Vi delar gärna med oss av vår skimserver. Det är ingenting. Det är ju domänmappningen mellan hur man beskriver det, den gemensamma beskrivningen och den egna interna, där man har gjort sina egna smarta lösningar som för just hur era affär ser ut och hur hela liksom erbjudandet ser ut. Det är där utmaningen ligger. Hur många tyckte att det sista vi hörde var den grekiska? Alla var några stycken. Nej, det var bara några stycken. Ja, några, men. Den här pocken, vi körde igång tidigt. Standarden var inte ens klar, och så började vi jobba för att komma framåt. Kanske man också fick ta lite fler smällar. Så där. Men efter den här pocken, då, för att vi sa det, nu kör vi pocken fram till internetdagarna så vi kan presentera resultatet av en tight deadline trots en standard som inte är klar. Men vad gör vi nu då? Vad är nästa steg? Christian, vad tycker du? Nästa steg för mig kommer ju vara att skriva betydligt kortare mening i den upphandling som Alingsås kommer göra. Idag så är det ett kapitel med hur vi vill ha utbyte användardata. Nu kan jag egentligen bara sammanfatta det med en mening, och vi båda två kommer begripa vad det handlar om. Jag tycker inte upphandling är jättekul heller, fast det är kul när det leder till förändring. Så där är en bit att göra. Palle? Det är väl ungefär det som är målet. Det var ju fantastiskt. Du sammanfattar precis. Det är ju precis det handlar om. Att ta bort, att facilitera ett ekosystem och ta bort de här hindren. Den här komplexiteten som gör av att du försöker beskriva en hel kapitel om hur ska vi ha vårt användardata, och sen gör alla olika lösningar, och så måste alla uppfinna hjulet igen, och det blir jättedyrt. Så det var jättebra. Precis vad jag ville. Ja, Patrik ser ut som han vill sticka in emellan, så jag kan få... Nej, jag vill börja med att säga att du sätter huvudet på spiken där, Christian. Det gör det mycket, mycket enklare, och det vi vill hända nu, det är att fler kommer med, fler hakar på det här. Vi har ju gått i bräschen lite grann och huggit en liten väg genom djungeln. Men den är en stig än så länge, och det kommer behöva byggas ut till en mycket större väg. Till slut någon slags motorväg som alla kan vara och köra upp på. Men det kräver att ni som sitter där ute är med. Särskilt skulle jag vilja vända mig till ni som jobbar med skolsystemen och integrationer. Det finns några stycken som jobbar med IST och såna här saker som samarbetar med många kommuner. Och det är nu ett tillfälle att hoppa på det här och se att ni kan lösa det här tillsammans med era kommuner, och det vore riktigt fantastiskt. Framöver kommer också något annat på horisonten som jag tycker är viktigt att ha i åtanke här. Ni har ju hört om GDPR några gånger, och Palle har nämnt det här också. Vi har funderat på det här en stund, och det finns många krav om att kunna bli raderad. Det finns också i artikel 16 en formulering som säger att det gäller att kunna hålla elevdata uppdaterat. Det ska vara rätt saker i systemen. Och det är inte så idag. När ni skickar de här listorna fram och tillbaka via mejl eller via var det nu är, det tar ganska länge innan det är rätt. Och det är inte bra. Vid början av terminen, vad händer då? Det är många elever som inte är på rätt plats, på rätt ställe, rätt namn och så vidare. Och det tror inte jag kommer fungera.
Så det är ytterligare en anledning till att faktiskt vara med nu. Här är en del av lösningen av problemet. Bra. Veiko? Ja, rent tekniskt så för vår del så är det faktiskt att fortsätta och se att allting fungerar. Och sen just att faktiskt pröva flera. Så man inte bara har en part som man har testat med, utan verkligen se sjösättare på med flera. Det är då man ser att det fungerar rent tekniskt. Så det blir... Det blir vår del, och det är min synvinkel som är tekniker. Att det är det. Och sen så, precis som jag sa, att det är ju sen en större del kring det organisatoriska som också är en viktig sak. Bengt, nästa steg för er då? Ja, vad ska man säga? Jag var en spontan reflektion här. Apropå att det här kanske känns krångligt. Som gammal lärare så brukar man köra med en sån här klyscha att ni kanske tycker det här verkar enkelt, vänta bara tills jag har förklarat. Och lite granna så är det ju, men om man som lärare så ser man liksom inte att det här finns någonstans där under hela tiden och händer och krånglar och ställer till en massa saker. När man liksom byter sida som jag då har gjort så liksom upptäcker man, oj, vad är det här för någonting? Så tendenser till rundgång. Jag undrar om ni ska ta ett steg framåt också. Kan det vara... Så att jag ser att det är kul att, eller väldigt intressant att de här frågorna får ett så mycket större och tydligare forum nu, och att det kanske lite grann liksom växer en medvetenhet om att de existerar även ute i verksamheterna. Bara en reflektion. Nästa steg för oss blir ju att gå vidare helt enkelt, att det finns fler som är intresserade av att köra mot oss och att vi får vidareutvecklat. Jag vet, det första problemet vi sprang på när vi skulle köra Pocken var att det fanns ju liksom ingen program så att säga som kunde göra jobbet och köpa eller hämta eller hitta någonstans. Så att vi fick ju liksom be någon att göra ett till att börja med. Och det är ju inte komplett som det är idag, så att vi måste på något sätt, och det glädjer mig att alla här verkar ju vara inne på att dela med sig, att jobba i open source form, och liksom det man gör det låter man andra ta del av och använda. Så att vi hoppas mycket på det, att det kommer att vidareutvecklas, de produkter som finns, för det är ju lite grann så att vi som skolhuvudmän sitter ju med system som är, om inte kompletta, så i alla fall de gör rätt så mycket det vi vill att de ska göra. Och så kommer det till en sån här sak, då vill vi liksom inte köpa ett gigantsystem som gör detta plus 1000 andra saker som vi redan gör på något annat sätt, utan vi behöver liksom någonting som gör det här åt oss. Och det är ett litet problem att mycket av det som finns på marknaden, de löser alla dina problem och några till, och om du bara litar på oss så blir allting jättebra. Men det är inte riktigt så det ser ut hemma hos oss liksom, utan vi behöver ofta lösa problemen vart efter som de kommer. Så ja, vidareutveckling av de här programvarorna vi använder, det är det som liksom står högst upp på dagordningen just nu, och ett omtag av det här projektet kan man säga i någon ny form. Och Glerups, nästa steg? Ja, men det är ungefär samma, och sen tänker vi att vi vill, så fort det känns stabilt så vill vi gå i drift, och det kanske blir med er eller med Alingsås så fort det går, och visa att det funkar på riktigt och att inte det bara är ett experiment. Och sen så ser vi, det är ju sådär med läromedel att det kan ju köpas av en lärare till en klass, och det skulle kunna köpas av en hel skola och en hel kommun. Och vi ser ju att de som är våra slutanvändare, det är ju lärare och elever. De borde inte behöva hålla på med administration i alla fall. Det är ju mer centralt det kanske är, desto bättre. Och vi frågade våra användare i en undersökning som gick ut bara i förra veckan. Då frågade vi så här, vi frågade lärarna, har du själv suttit och administrerat någonting med klasser och grupper? Och jag vet inte om ni vågar gissa, men det var alltså 2/3 av våra användare, lärare, har suttit själva med någonting, en Excel-fil eller något sånt där. Så vi hoppas när vi frågar det om ett år eller så, att det ska vara mycket färre. Utmärkt. En lite öppen fråga till den som hugger då. Nu har vi ju kört en delmängd av den här SS 12000 i den här pocken. Vad tror ni? Men SS 12000 är mycket mer, som du berättade om, Palle. Vad blir nästa steg då för SS 12000? Vad ser vi för behov här? Vilken del av SS 12000 ser vi som nästa steg att implementera?
Ja, det är ju svårt. Jag tror att om vi har representanter från läromedel här, så tror jag att de klarar sig bra med en delmängd av skolschemat bara. Därför att den pedagogiska miljön eller lärmiljön då, så om man, och allt de behoven är egentligen det här grundläggande med själva strukturen, vilka elever går i vilka klasser och vem är lärare för de klasserna, så det kommer ni väldigt långt med, tror jag. Så att det som de bitar vi tittar på nu handlar om närvaro, omdömesprocess, stöd för det, stöd för betygssättning och så. Där kanske det är inte lika stort behov. Du vill säga något? Ja, vi har nog inte sett den här standarden, så att det är lite svårt att svara på. Men om man får drömma lite, så finns det ju då möjlighet, om det finns en standard, att även kunna skicka tillbaka saker från vi som är ett läromedel. Vi har ju eleverna som använder läromedlet, och då uppstår det en hel del intressanta data eller information där, vad de har gjort för någonting och hur långt de har kommit och sådär. Och skickar det tillbaka till exempel pingpong eller alla andra system som hanterar resten av skolgången, kan bli jätteintressant, för då kan vi knyta ihop olika delar av systemet, göra såna här saker som en fullständig uppföljning om vad eleven har lärt sig och var de ligger till någonstans. Och det hoppas jag kan vara någonting som kommer ut som en förlängning av det här jobbet med SS 2000. Det kan nog dyka upp. Det är inte vårt scope i närmaste år, kan jag säga. Anledningen är att omdömesprocesserna, eller grunddata för att göra ett omdöme, är så olika, det är så diversifierad. Så vi väljer att säga att man snarare går och tittar i de enskilda verktygen. Däremot så är det intressant att titta på det, men vi har valt att försöka få färdigt liksom grundläggande funktionaliteter först. Jag håller med absolut att det är intressant att fundera över det. Men det är mer komplext, det är det. För mig handlar det mest om nyttan i klassrummet. Grejerna ska lira och det ska gå snabbt att rätta till. Idag ger vi svaret. Imorgon så kan den här eleven köra. Hur kul är det att dra igång en klass på 20 elever och en kommer inte in i det digitala provsystemet? Hur kul är det? Ingen kul alls. Så alltså, har man det problemet, man ringer supporten, man löser det med en gång. Få högre kvalitet. Utmärkt. Vi börjar närma oss fika här, men jag har faktiskt ett par frågor, för jag skjuter dem lite kort här. Det ena är pocken som arbetsform, att vi verkligen har satt oss tillsammans och försökt kabla upp ärmen och bygga. Hur har det funkat? Skulle vi gjort det på något annat sätt? Eller är det ett lämpligt sätt att angripa en sån här standard som ännu inte finns, om vi ska vara ärliga? Ja, jag tror det. Alltså för att testa den och se. För man kan ju, alltså rent klart, man kan ju fila på den i oändlighet. Så jag tror det är bra att börja och jobba. Absolut. Då ser man också vad som kommer att funka och kanske vad som inte kommer att funka och hur det är. Så det tror jag absolut. Vi tycker att det funkar väldigt bra på det viset att man behöver ju ha det här kunskapsutbytet med en massa människor i branschen för att överhuvudtaget komma någon vart. Och innan någonting är uppskrivet och definierat, så är allting någon slags tyst kunskap som sitter i folks huvud. Och det här har varit jätteviktigt för att kanalisera ut den och få någonting gjort. Och sen så hade vi kunnat säga att vi skulle vilja se att ännu fler deltog aktivt. Det är många som har varit avvaktande och väntar på att allting ska bli standardiserat. Och vi hoppas att den här prestationen och så kan också leda till att man nu hakar på det här. För det är det vi saknar. Det är några aktiva deltagare, men det finns många som tittar. Och jag hoppas att de hoppar in nu. Och kanske om man gör något här i framtiden så ännu mer åt open source-hållet. Att man börjar jobba tillsammans på ett sätt. För vi har suttit på vår egna kammare och gjort saker. Och sen har vi pratat med varandra. Men vi har inte delat vårt arbetsresultat så mycket med varandra. Och det kanske hade varit en väldigt bra grej. Vi tror att det var ett bra, dels med de täta avstämningarna, och dels tror vi att storleken på den gruppen som blev sen var nog rätt så bra. För då blir det inte jättemånga kombinationer sen. Men sen tänker vi, för spridningens skull, så är det nog rätt viktigt att hitta ett ställe. Vi tänker kanske att det är ni på IS och Skolfederation som blir samlingspunkten för det här ändå, va? Och ni är duktiga på att informera och samla och berätta och sådär. Och jag tror att, det hoppas jag på, att det kan vara genom er, om det nu är en sajt eller någonting som blir publik, att man hittar alla tips och instruktioner och sånt där. Där. Gott. En sista fråga som jag tänker att ni alla ska få svara på.
Det är ju, nu har vi rullat igenom lite skolfederation, blev en standard, och så har vi, nu rullar vi ut SS 12000 här. Vad är nästa standard vi tar fram då? Vad är nästa skriande behov när vi har löst de här frågorna? Oj, vad jag vill ha ordning på säker inloggning. Det är min huvudvärk för hela kommunen. Det här med bank-ID och sms-inloggningar och allt elände, lös det. Det finns ju en skolfederation i och för sig, ett dokument som jag har skrivit om det. Det är absolut en verklig liksom, 10 poängare om man kan få till någonting bra där. Det har jag tjatat om i många år. Och en standard för så att säga den omvända riktningen för data, alltså data som genereras i de olika tjänsterna, hur det ska hitta tillbaka så att man liksom inte behöver läsa en siffra där och skriva den där för att den ska gå in i systemet igen, utan returdata från systemen är också en standard som är efterlängtad. Ja, nu är jag en enkel tekniker på golvet, så att säga. Men jag tänker att en sak är att man får över användare och grupper, men sen kommer ju nästa steg som är just med läromedel. Att vilka ska ha tillgång till vilka läromedel? Att det löser ju inte det här ännu, så det kanske är en sak att fundera på. Tills detta rullar hos många kommuner och huvudmän så känner vi inget behov av mer utveckling av standard, utan vi vill få detta att rulla först. Det räcker, tror vi, för det vi ser. Ja, jag kan bara instämma med tidigare och också sagt att få tillbaka data kommer att vara intressant, men det är viktigt att vi får det här att fungera nu och bli av med all den administration som många lägger timmar på som inte behövs. Mm. Och Palle då, sista ordet. Ja, jag håller med också att jag tycker vi ska få den här att rulla ordentligt och göra klart även de bitar som inte omfattas av första svängen i skåpet. Och sen när det gäller tvåfaktorsinloggning så skulle jag vilja säga att det är egentligen det finns faktiskt i skolfederation. Det är bara att använda. Men hur man ska logga in kan ju inte standardiseras. Det måste ju vara en leverantör som bestämmer, som erbjuder en sån sorts tvåfaktorsinloggning eller säker inloggning. Högre tillit. Utmärkt. Då är vi klara. Jag tycker att det här gänget och alla era medarbetare ska hyllas för att ni har sprungit ut och tagit den här första smällen och liksom klivit fram den här stigen. Och, ja, applåder helt enkelt. En stor eloge till gänget här. Jag tror att det skulle kunna vara någon mer i publiken som inte riktigt har koll på POC och SIS och hej. Så. Fast man skulle vilja veta lite mer. Jag hade tänkt att köra en liten frågestund, men vi gör så här istället. Om jag får be er i panelen att hänga kvar här i några minuter. Så nu vet ni lite vad de jobbar med. Så vill ni hugga dem på vägen ut mot kaffet så går det alldeles utmärkt. De nickar här. Under tiden ni flyttar er ut mot kaffet. Vi återsamlas här, eller rättare sagt, vi kör igång sharp 17:30. Så sitt på era platser 17:30 så ska jag dela ut lite godsaker till killarna här.